Malena Ernman har valt att ställa in sin medverkan i uppsättningen Maratondansen i höst. Anledningen är familjeskäl, säger sångerskan till Nöjesbladet. Föreställningen har premiär den 25 augusti på Kulturhuset Stadsteatern i Stockholm. Regissören och koreografen Kenneth Kvarnström säger att ensemblen respekterar Ernmans beslut. Enligt honom kommer arbetet fortgå trots avhoppet. Anna Takanen, som är teater- och scenkonstchef på Stadsteatern, tycker att beslutet är beklagligt men säger att man ser fram emot att samarbeta med artisten i framtiden. Hon uppger att Malena Ernman inte kommer ersättas av någon annan.